C1, C2 och C3. Eller de är icke-överlappande de här mängderna. Vill jag ha sannolikheten för totalen, summerar jag bara ihop dem. Om mängderna överlappar får jag inte göra det här. Okay. Man kan inte summera sannolikheter för överlappade sannolikheter ostraffat. Utan då måste man kompensera för överlappet. Okay. Och utifrån det här så kommer lagen om total sannolikhet. Och den ser lite konstigt ut här, men den är otroligt användbar. Och så att om vi är intresserade av att beräkna sannolikheten för en händelse och vi kan dela upp utfallsrummet i tre andra händelser, så kan vi beräkna sannolikheten för A genom att räkna ut sannolikheten för avsnitt B1, avsnitt B2, avsnitt B3 och så vidare. Vi behöver inte sluta vid 3 här, det kan gå upp till 73 och 99 och allting sånt då. Om vi då tittar på vad sannolikheten för vad skulle jag ha skrivit upp där? Sannolikheten för A snitt B kan vi skriva med hjälp av definitionen för betingad sannolikhet på följande sätt. Det är sannolikheten för A snitt. Sorry. Delat på sannolikheten för B. Okej, okay, så det var från tidigare här då. Och från det här så sluter vi oss då till att sannolikheten för A snitt B är sannolikheten för A givet B gånger sannolikheten för B. Så. Så vad vi ser i den här formen för total sannolikhet är att vi ersätter de här snitten med en betingad sannolikhet gånger sannolikheten för det vi betingar på. Okay. Och varför gör vi det här? Jo, för att i många fall så är de här betingade sannolikheterna enkla att beskriva. Och också sannolikheterna för det vi betingar på. Trust me på det bara. Det är helt obegripligt att det ska vara så just nu. Men det här är en väldigt smidig formel i många lägen. Okay. Och nu så kommer vi till kanske det viktigaste teoremet i den här kursen. Och det är Bayes-teorem. Och den handlar om hur man kan relatera betingning utav B givet A med betingningen A givet B. Så vad står det här då? Jo, det står att den betingade sannolikheten för B givet A är lika med sannolikheten för A givet B gånger sannolikheten för B delat med sannolikheten för A. Och det här följer direkt ifrån den här formen. För vi har också att P utav A snitt B kan skrivas som P utav B givet A gånger P utav B. Så. Alltså, den här är helt symmetrisk. Det spelar ingen roll om det står A före B eller B före A. Så då måste jag kunna byta ordning på BA i högerledet också. Om inte, ja, och det följer det egentligen härifrån också. Så i och med att de här två är lika så ser vi att den betingade sannolikheten AB, nu Siri, håll tyst. Jag ska stänga. Men jag kunde inte hitta betingningen. Du kunde inte hitta betingningen, nej. AB gånger sannolikheten för B är lika med BA sannolikheten för B. Så vi kan byta ordning på betingning med hjälp av den här likheten då. Så att bara skriva exakt som står där då. Så sannolikheten för att B lika med givet A är sannolikheten för A givet B. Sannolikheten för B delat med sannolikheten för A.
baseformen. Fantastiskt användbar. Så vad vi kommer se i nästa föreläsning så kan vi se hur vi kan använda den här för att räkna ut hur vi ska tolka ett covid-test till exempel. Vad betyder det om jag får ett positivt covid-test? Betyder det att jag med vilken sannolikhet är jag sjuk då? Baseformen kommer visa hur man gör. Fråga? Säkerligen. Nu ska vi se. Där. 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 Avsnitt B som är lika med sannolikheten på B givet A. Tack. Så. Det var Siri som... Jag skyller på Siri. Eller, hittade inte betingningen. Okej? Så att... Bara som en liten avslutning här då. Så att den här är extremt användbar när vi då vill säga någonting om kausalitet. Alltså, vad är det som har orsakat någonting när vi har observerat en effekt? För ofta så är det så att jag säger att jag har tagit ett covid-test och det blir positivt. Vad betyder det? Hur ska det förändra min inställning till om jag är sjuk eller inte? Det är klart att jag ska vara hemma och allting sånt. Va? Men rent matematiskt, vad har hänt egentligen här? Och Bayes-regeln kommer ge oss ett sätt att göra sådana här uppskattningar på ett rationellt och konsistent sätt. Och det är grunden till all rationell beslutsfattande skulle jag vilja påstå. Så det är så här vi vill programmera maskiner till exempel för att agera. De ska agera rationellt. Sen människor är aldrig rationella, det vet vi. Och de är svåra att göra någonting åt. Men när vi designar maskiner så kan vi väl ändå se till att de beter sig rationellt. Det låter rimligt. Okej. Okay. I princip så vad som står här är det som jag redan har sagt här då. När man ska räkna ut sannolikheten för en låt oss säga så här att mängderna B är ett antal orsaker varför saker och ting är. Och sen så märker vi att A har hänt. Okay. Så A är vårat data, B är det som vi är osäker på. Men A är orsakat utav B på något sätt. Då vill vi ju säga någonting om sannolikheterna för B givet A. Och då använder man baseform här på följande sätt. Och ska man då räkna ut P utav A här så kan man använda lagen av total sannolikhet så får man det här. Jag var inte riktigt självklar varför det här var en jättestor grej nu. Men ni kommer att öva lite på det här då. Jag vill bara slutgiltigen säga detta då. Att i många fall så har vi enklare att modellera sannolikheten för en effekt givet en orsak än tvärsom. Så att ofta så kan man modellera de här på ett vettigt sätt. Och kan vi modellera dem på ett vettigt sätt, då kan vi tillsammans med sannolikheten för att de olika orsakerna uppträder beräkna det som vi egentligen är ute efter, nämligen sannolikheten för en orsak givet en effekt. Så till exempel sannolikheten för att jag har covid om utfallet av testet är positivt. Det är det jag är intresserad av. Men det är mycket enklare att kvantifiera sannolikheten att jag får ett positivt test om jag har covid. Det är enklare att komma åt. Så vi kommer se på nästa föreläsning hur vi kan använda baseformen för att resonera kring orsak och verkan. Och det är verkligen det som ligger till grunden för lärande då, både bland maskiner och människor. Sen är människor dumma och använder det här. Det kan inte jag göra någonting åt. Men så är det. Okej, men vi stannar där för idag. Syns på onsdag.